Match på potatisåkern snart igen, då blir det poäng då. Ja, det hoppas jag. Så Kristianstad är ett lag som jag tycker att vi borde slå, fast vi ska nog gå in allmänt och reda för att det kommer bli en tuff match för oss. Hittills de lagen ni har spelat mot hemmaplan, borde ni ha slagit också? Ja, det borde vi, men tyvärr gjorde vi inte det, men nu har vi lärt oss från våra misstag och vi är redo för 3 nya poäng. Så då åker jag dit med ett leende på måndag och åker därifrån med ett leende? Ja, det hoppas jag att jag också gör. När ska du sluta vara skadad då? Ja, så fort som möjligt hoppas jag. Och cyklingen hjälper till att du blir friskare? Ja, det är vanlig cirkulationsträning för att få igång så det läker bättre. Själv, vad tycker du om starten som har varit här för LFC egentligen? Ni är topptippade och har vunnit allting som går att vinna på bortaplan. Men ni hemma på jordbruksvallen inte lyckats vinna så mycket. Nej, det är lite surt. Det är klart att hemma vill man väl visa hemma publiken att man kan och vad vi går för. Men hoppas att det händer på måndag istället. Det gör det. Ja, absolut.